Författaren Ola Hansson föddes 1860 på Rustgården i Hönsinge på Söderslätt, som numera ingår i Trelleborgs kommun ungefär mitt mellan Malmö och Ystad. Gården och framförallt landskapet skulle han ständigt återvända till i sin diktning. Han blev student här i Lund 1881 och redan i september året efter blev han filosofie kandidat med latin, nordiska språk, filosofi, historia och geologi. Men trots utmärkta vitsord och uppmuntran att fortsätta på den lärda banan föredrog han att ägna sig åt författarskap. 1887 utkom hans verk Sensitiva Amorosa, som orsakade skandal i pressen, vilket sårade Ola Hansson djupt och gjorde honom fientligt inställd till svensk litterär kritik och som även fick honom att lämna landet 1890. Bland annat bodde han och hustrun Laura i Berlin. Han var en produktiv författare och blev snabbt berömd i Tyskland. Husten blev också författare under pseudonymen Laura Marholm. Men Ola Hansson var inte bortglömd i Sverige. 1913 blev Ola Hansson den första mottagaren av Frödingstipendiet. Han dog den 28 september 1925 i Turkiet, antagligen i sviten av Brusten blindtarm. Efter hans död fördes stoftet till Lund där han gravsattes på Norra kyrkogården under högtidliga former i maj 1926.